Jag ska börja med att gå till Michaela Laurén som är proffsboxare och går sin sista match faktiskt nu i april. Och Sen så tänker hon skaffa barn. Och Det som är speciellt är ju att hon gör det som många andra kvinnor gör just nu. Skjuter upp barnafödandet, för är man som Michaela, 42 år då är det lite sådär på gränsen. Då vet man inte hur, vilken kvalitet äggen är. Det ja, börjar brinna lite i knutarna nu. Ja, ja. Men det är just därför jag har tagit ut ägg. När gjorde du det? Äh, när jag hade fyllt 40. Mm. Vilket egentligen var för sent. och sa att man skulle helst vara under 38 och över 40 fick man inte göra. Men jag hade tydligen så pass bra kvalitet på mina ägg att de gjorde ett undantag. Och Hur många ägg tog du ut? Äh, jag gjorde ett uttag. Man kunde välja mellan att göra ett eller tre uttag, mm. men jag fick ut 13 ägg första mm. uttaget. Mm. Så det var tydligen väldigt bra. Så de 13 äggen ligger nu nerfrysta i... Uh Såna här flytande... Ja. Kväve, förlåt. Minus 170 grader drygt, ligger de. Gud, Det låter helt sjukt, det ja. som de skulle bli förstörda. Liksom. Ja, vi ska prata mer om med Erika Hammarström alldeles strax om det där. Men hur var, hur var din situation? då? Var du singel? För Det är många som gör det när de är singel. Nej, utan jag hade precis träffat mannen i mitt liv. Ja. Och Det var väl då jag liksom började känna att jag vill nog verkligen ha barn. Så hade du inte tänkt tidigare? Nej, eller jag har väl alltid liksom sett det lite som en självklarhet att det är klart att jag ska bli mamma mm. när tiden väl kommer, men det fanns liksom aldrig läge för det riktigt. Mm. Och Sen träffade jag Peder, som han heter som jag nu ska gifta mig med, mm. och kände att men gud, det här kan vara något. Jag tror att jag... Liksom inte vill förstöra den här chansen mm. att kunna skaffa barn med honom. för mm. att Just då var jag ju mitt i karriären mm. och det var inte läge att skaffa barn. just då. Och sen så hade vi precis träffats också, men mm. det satte liksom igång lite, den här processen att, mm. att, att jag kanske borde tänka lite längre fram. Men du Har du fått uh, reaktioner när du har berättat det här? För det är ju... Alltså jag tror att de flesta tycker bara att det är väldigt smart. Mm. Jag visste ju själv inte ens om att man kunde göra det här. Mm. Utan det var en av mina PT-kunder, som är förlossningsläkare, Karin En, som berättade för mig att du kan ju faktiskt ta ut dina ägg och du borde göra det. Och jag tänkte, att då kan man ta ut äggen? Jag hade ingen aning. Mm. Så att hon fick mig att göra det här och det är jag otroligt tacksam för idag. Jag hoppas ju självklart att jag ska kunna skaffa barn naturlig väg. Mm. Men det är en trygghet att veta att det liksom har ägg på banken mm. ifall att det inte går. Du, för Då var det för två år sedan som du gjorde det. Exakt. Och Då hade du två år som du ville använda till din boxningskarriär. Ja, eller jag var ganska osäker. Jag visste mm. inte liksom riktigt hur så länge till jag ville boxa. Det beror på också hur det går med liksom, varje match. och Och vad mm. man får för sorts matcher. Mm. Och nu har jag en sista match på mitt kontrakt med mitt, äh, mitt proffstall. Mm. Så att, ähm, jag känner att det här det är mycket möjligt att det här blir min sista match. Mm. Sen ska jag gifta mig nu i mm. början av sommaren. Och sen är det dags för ett nytt kapitel i livet. Mm. Och Då är det barnkapitlet. Exakt. <laughs> ja. Kommer du sakna det? Du har ju idrottat större delen av ditt liv. Ja. Det ju, innan boxningen var det ju något helt annat. Ja, jag pratade faktiskt du var med, simmare. Min, med min blivande man om mm. det att Jag simtävlade i 22 år mm. och nu har jag boxats i 11 år. Mm. Så jag har så alltså tävlat i 33 år mm. av mitt liv. så att Det känns otroligt ähm, stort. Så läskigt att, att kliva av det här ah, tävlingståget ah, som ah, du har Gud. varit på. Men du, jag tänker också på, är det vanligt inom idrotten att man gör så här? För Att, att göra ett avbrott på ett år och vara hemma, kanske föräldraledig och, så vidare, och sen gravid, så det är nästan två år. Det är ju mycket i en idrottskarriär. Ja, det är otroligt mycket. Det är därför inte jag ska skaffat barn. För Jag mm. har känt att jag varit för gammal för att ta en paus och sen komma tillbaka. Men det är fler och fler som faktiskt gör så nu för tiden. Mm. Mm. För att det går ju liksom inte att kliva in i ringen högra vid. Känner utan... du någon som har gjort det där det har fungerat? Eh, ja, jag faktiskt en av mina väldigt nära vänner. Hon eh, tog en paus och skaffade barn, eh, Elin Cederroos. På det här sättet? Han, Eh, nej, alltså hon, hon skaffade barn på naturligt sätt, mm. eh, tog en paus och, och Men kom Men du känner ingen som har fryst ner ägg? och som har gjort på ditt sätt Nej, tycker. faktiskt eh, inte. Eh. Du, det är ju så att eh, fertiliteten sjunker ju ganska ordentligt ner efter 40. Eh, tänkte du så överhuvudtaget? För många kvinnor idag är ju äldre när de föder barnen tidigare ja. och tänker kanske inte. Man tänker som du, att ja, men en dag när det är dags, då ska jag ha barn. och Sen så tänker man inte, tänk om det inte går? Ja, det är ju det. Alltså, jag tänkte aldrig de tankarna. Utan jag har alltid tänkt, när jag väl vill jag skaffa barn, det är klart jag kommer att skaffa barn. Mm. Mina syskon, de bara sprutar ut ungar hej mm. vilt. Och min mamma var väldigt eh, gammal när hon fick eh, mitt sista syskon. Mm. Så jag har alltid tänkt att det skulle vara några problem. Mm. Men ju äldre man blir, desto mer börjar man inse att man liksom, äh, kanske kommer att ha lite problem. Mm. Och man har hört att det är många som äh, fått många missfall. Sen har du träffat en yngre man. Precis. Ja, och Med män är det lite orättvist. Äh, att de, det är lite mer långsam avtrappning. Inte så där väldigt absolut ja. som för kvinnor. Ja, det... När vi träffades då var inte han så vidare intresserad av att skaffa barn men han är ju som sagt var åtta år yngre än mig. Mm. Jag tänkte att han kommer vilja skaffa mm. barn om några år när han liksom har vuxit till sig mm. lite och insett att alla hans vänner och familj, alla skaffar mm. barn. Och nu är han ju där också, som mig. Mm. Så att jag är jättetacksam att jag har tagit mm. ut de här äggen ifall att det inte går, så att jag också kan ge honom ett barn. Mm.